Tjena, tjena gott folket. Idag ska jag prata om hur man gör i Svenorten. Ja, regel 1. Man ska, om man vill säga hej till personen som är hej, tjena. Och 2. Om man vill bli av med personen så säger man hasta la vista baby. Och 3 då. Om man till exempel, ska vi säga, ja, om man frågar hur folket, hur de mår idag, vad de gör. Vad har ni hittat på idag? Sånt där så pratar man i Svenorten. Man pratar lite socialt. Lite, lär känna lite folk. Lite vad Svenne gör. Ja. Det var folket, ja. Ja. Ja, så. Ja, jag kommer visa mer om Svenorten med tips. Med av det andra också. Vad ni är i orten och. Den är min, alltså den jag skapade, den orten. Och sen kommer jag, både de två orten kommer jag som jag berättar andra orten. Eller som jag berättar andra videon, alltså då. Då pratade jag om att jag skulle göra 2 olika orten. Så det här var lite mer som Svenorten, berättade lite hur man gör i orten. Ja. Och sen. Ja, vad fint det var. Fint, stiligt. Fint väder idag, jättefint. Ja, nu har jag fått veta lite hur man gör i Svenorten. Tåg. Ja, ja. Det är fint väder, det blåser lite ute, men det är grant. Så det här är en video om Svenorten, vad man hittar på lite och sådär. Det var första tipset ni fick. Jag kommer göra fler Svenorten, där ni får uppleva ännu mer vad Svenna gör för något. Ni får alltså bra, hej då!